God morgon! Då är det första dagen av tre på en abborresatsning tillsammans med Sosse och Tobias från Västerås. Vi ska fiska skärgården i tre dagar, försöka få lite abborre. Målet med resan är väl att Tobbe ska få sin första borre över kilot. Han har försökt länge tyvärr, men han har inte riktigt lyckats. Så att vi hoppas att den här resan blir bra. Sen klart vill vi ha både mycket fisk och stor fisk. Hoppas det är bra. De kommer snart hit med båten. Ska vi rampa och se om vi lyckas ta dem. Så häng med. Let's fish! Vad gör du, Tobbe? Drar gädda. Härligt. Fisk i alla fall. Ja, det är någonting. Två snabba gäddor här nu. Så där har abborre nummer 7, va? Jo. Och några gäddor. Fint. Två över 10. Kilot, eller över 1100 till och med. Ja, båda på. Nedskalle, 5 gram. Och en butterball från Bite of Bleak. Även premiärturen för mig med mitt nya spö. Spike Pro. Och en Revo Alex 2500. Sjukt skönt att drilla på. Ska vi ta en stor? Vi flyttade oss från där vi stod jättegrunt in i vass, men ut lite djupare här. Men här är sjukt klart tyvärr i vattnet. Vi såg en jättestor abborre som simmade iväg. Men det är svårt i fiska i skärgården. Ja. Det är svårt att fiska i skärgården när det inte är grumligt. Det brukar inte vara så mycket abborre och de brukar inte vara så huggvilliga. Så att man vill gärna hitta braxvikar eller vika med id eller sutare som grumlar upp vattnet, då brukar abborrfisket vara som bäst. Så att vi testar väl lite snabbt här och sen får vi leta nya ställen. Se vart vi hamnar. Jag tar av grejer. Ja, jag får göra mig. Jädda. Ja. Det är nog stört mycket jädda här inne med tanke. Det finns tre stycken lager precis jämte varandra här. Den bästa är det. Ja, kan vara. Han gör inte så mycket. Han börjar med få. Nu börjar han. Ja, det ser ut att vara en bättre med virven som börjar borta. I alla fall ingen så här fight eller? Eller? Nej, kanske inte. Jag ser det lite skönt. Ser han här? Ser han inte jättestor? Nej. 70 fisk kanske. Ja. Jävlar vad gröna var. Ja, jävlar vad gröna var. Ja, det är en okänd fisk. Vad tjock han var. Jävlar. Och jag kan inte sätta emot så mycket. Jag säger. Kom här. Ser man han ligger så. En fin gädda. Får simma hem. Snyggt. Thank you.
Nu skulle man kanske ha en lite tyngre skalle, tror jag. Typ en 9 gram. Ja, det skulle funka. Man känner fan ingenting. Det här ser bra ut. Eller? Där. Vad satte du på? Är det stor eller? Ja. Men flippar. När han säger att det inte är ål, då ska man ta fram ål. Ja, men det där är... Jaha. Python Free. Det är det. Han gör det. Tror jag han är full. Visar den för Karla. Den är igång. Hej hej! Så där då bytte vi ställe och det började leverera fisk direkt. En 42, 43 kanske och 1020. Så sjukt roligt. Vi hittar fisken direkt. Jag ska få simma hem. God morgon! Idag är det dag 2 och idag får vi ha oss Jonas i båten också, så vi får trängas lite, 4 i båten, så det ska bli kul. Ja, det ska bli kul. Fiska lite abborre. Ja, vi lyckades faktiskt dra 5-6 över kilot igår, så att och vi bytte istället där mitt på dagen för att se om vi skulle, vart vi skulle fiska idag. Så att det blir samma ställe som vi avslutade på igår, som vi började på idag. Så får vi se. Ja. Vad tror vi? Man vill ju alltid ha en stor. Alltid en stor. Oavsett vad det är så vill man alltid ha en stor. Det är lite kyligt nu. Det är 6-7 minus här på morgonen och sådär. Så att vi får väl se om det blir bättre framåt eftermiddagen som det blev igår. Men det blir det nog. Det blir det nog. Men vi hade ju någon stor direkt på morgonen. Ja, vi fick 2 över 1100 igår på morgonen. Så att det är inte omöjligt. Så men vi lär väl frysa lite om händerna och sådär. Men nu kör vi, va? Nej. Vi väntar på att de kommer. Ja, just det. Snart kör vi. Nu har vi fiskat i, en halvtimme, 45 minuter, ja, en halvtimme. Jag har haft ett hugg som var på i alla fall, men det har börjat trögt. Vi har besök av en till båt här inne, men vi hade ju som sagt 7-8 minus i natt, så det kan ju vara därför. Så vi hoppas på att det kommer igång om en stund. Grabbarna kör båten fram. De trollar. Han ser arg ut. Nej. Han är glad. Där ja. Ut, den stonkar. Nej, den stonkar. Det är stor borr. Ja, men det är ingen fara, det är jävla.
ser. Jag tror att det är en abborre. Alltså. Typiska borreknyckar det där. Det är gädda. Men den är ganska lång då, eller? Ja. Nej. Jag tror inte du kunde få gädda utan det gick av. Nej, det tror inte jag heller. Det var en bra idé. Gjorde du rätt? Ja, men sluta. Det var inte därför vi kom hit. Nej, jag har fattat det. Så där, dagens första abborre för oss. Sossa har dragit 3 eller 4 gäddor. Som är en abborrhugg. Jonas har precis av med allt på gädda också. Men första abborren. Det är bara 99 kvar. Vårt mål är 100 abborrar och 10 över kilo tror jag Hagenberg bestämt. Så då får vi lyckas. Han får gå hem. Vilken release. Bra. De bruna maskar också. Alltså jävlar vad du är het på gäddan. Det tycker jag är bra mot gäddtävlingarna. Men då kommer det inte gå så här bra. Nej, då får du en abborre istället. Gädda typ nummer 15. Kanske. Så drillar en till gädda här nu. Abborrarna lyser lite med sin frånvaro. Men de kommer väl igång när det blir lite varmare i vattnet hoppas vi. Så den får gå tillbaka. Det här, om det här är en borra, alltså det här är en stor borra då. Linus, är du med hoven? Så säger jag redo. Det är ett spöje. Har mån så stor då? Han kände stor. Det är bra spö. Fin. 5 hektar kanske? 6? Nu. Han får gå i. Alltså, det är mer gäddor här idag än han får. Helt ärligt. Jag kan inte dra så här mycket gäddor. Två liksom. En pike. Din typ 12:e idag. Ja. Hej då. På samma ställe. På mask. Alla. Ja, brud mask, blå mask. Spelar ingen roll så länge det är mask. På en wacky rig. Får vi se vad du kör, ja. En wacky. Funkar bra på gädda. Det är inte alls det är till för. Överhuvudtaget. Så det blir bra. Tar vi en till då. Nej, jag får byta bete snart. Det här går inte. På slut. Jag är sjuka, alltså jag får inte på fisk i grejer innan. Oj, nu gjorde jag en sån där. Men det är lugnt, jag kommer få en hugg snart ändå. Ja, det är okej. Det löser sig. Och ni landar på samma ställe. Hej, hej! Så där då fick vi äntligen på en liten större här efter lunchen. Ja, ah, nu kom på tappan. Vad sa du att den vägde? 1180 gram. Får vi se om de stora börjar nappa nu här efter lunch. Vi släpper tillbaka här. Då fick jag en lite bättre. Han vägde nästan kilot. Vi är precis på gränsen nu. 0,97. 9,9. Ja. Det är en skit ifrån kilot. Högg på en liten piglet. Sådär då, dubbelhugg. Precis efter Jonas, den nästan på kilot, fick vi varsin fin till. Så roligt, nu börjar vi hitta fisken. Hitta fisk, mängd och storlek. Jag ska få gå hem. Där då. Var fisk nummer 73 idag. Så vi närmar oss 100. Inte riktigt 10 över kilot än. Men
Vi hittade lite större fisk. 10 nära kilo. 10 nära kilo är vi. Den här tog på dropshot på en piglet när jag stod och kollade telefonen. Så att det gäller att ha betet länge i vattnet så hugger de. Ska få simma hem. Åh, oh, jag ska bara ta den här. I vevstoppet. Han har ju ont på den där gillen. Genom frusen. Nej, tänk inte stanken. Det tog nummer 100. Jag har suttit långt inne. Ja, det är fisk. Igen. Där satt han. 101. Din största som du fick din största. Sådär, då är dag 2 slut. Vi lyckades till slut dra 101 abborrar. Tyvärr inte 10 över kilot idag, men vi siktar på 2 över kilot. Och vi siktar på de andra 8 imorgon då. Nej, men då har ni... Ni måste ju ha 18 imorgon då. Om ni ska ha 10 över kilot imorgon med. 18 över kilot, ja. Nej, men vi siktar väl på minst 200 abborrar på hela helgen. Så vi har väl en 67 abborrar imorgon måste vi få. Det blir ju inte lika länge imorgon som att grabbarna ska hem till Västerås. Men häng kvar för dag 3. Let's fish. Ja, nu börjar vi fiska väldigt sakta, bara att dra betarna längs med botten och då börjar de hugga. Man ser ju att de har ju lite maskar och skit på sig så att de står väl och trycker botten nu så här på morgonen när det är kallt i vattnet. Så nu fick vi en lite bättre, så nu fortsätter vi att släpa jiggen längs botten och se om vi kan få någon fin. Ja, de är så fina. Grattis! Ja, sådär. Nu fick vi största för morgonen här. Den väger 950 gram. Och de fortsätter att ta på och släpa en jig på botten. Så det är fin. Han hugg hårt. Nu fortsätter vi att se om vi kan komma upp över kilo. Så vad gör du? Du krossar oss? Jag fortsätter att dra dem efter botten och då hugger det. Och Tobbe, du kör samma jig och fiskar likadant. Ja, men det blir ingenting alltså. Det är ett helvete det här, va? Ja, det är det. Fan alltså. Det är ju bättre än andra. Så är det. Ja, tur tror jag. Nu kör vi. Ibland har man bara flyt. Kom nästa. Nummer 9 för dagen. Min tredje dropshot. Ja, roligt. Så där då, har vi flyttat oss. Faktiskt gått i land och kör lite från land. Sosse ylar där borta, han har missat en del fisk nu. Vi har fått lite abborre och några gäddor här redan. Så fisken är ju här. Det ska vara gädda till. Ja, det är Tobbe! Dubbelhugg! Dubbelhugg! Så satt rassar också. Tre fisk på typ 4 kast här när vi flyttar oss. Roligt!
jävla hook alltså. Nu är han. Det var bra hook. Ja, som fan. Toppen, jag fick en abborre i vatten. Nej. Vi får ett nu. Där du. De är på väg in igen. Mina två var ju verkligen på andra sidan. Ja, min också. En bit in dock, men. Ja. ...186 på tre dagar. Inte ett jättebra resultat, men helt okej ändå. Så här tidigt på säsongen. Han var lite gråare i färgen. Roligt. Bytte och satte på en Dragon Tail Mini. Andra kastet fisk. Trodde faktiskt att det var gädda, det var ett hårt hugg. Så där då. Då är tre dagar slut tillsammans med Sosse och Tobias. Vi lyckades få upp 197 abborrar på tre dagar och säkert ett 50-tal eder, så det var roligt. Men jag tror att köldknäppen som blev precis innan de kom ställde till det lite. Det har varit extremt kallt på nätterna, 9 minusgrader. Så månaderna har varit extremt sega. Men mycket fisk, roligt fiske. Vi har haft det bra. Så det var roligt. Så har ni gillat den här sättet, tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen så ses vi i nästa film. Let's fish!